välkomna till kvällens debatt. Som ska handla om statssekreteraren i Försvarsdepartementet Jonas Karlholms ytterligt sensationella uttalande igår om att Sverige bör kärnvapenbestycka våra JAS-plan. Med oss här ikväll har vi Anders Hellner, Utrikiska föreningen. Jan Guillou, journalist, författare. Åke Lindemalm, amiral. Och Britt Bolin sitter i försvarsutskottet. Ni ska känna er hjärtligt välkomna. Vi har Jonas Karlholm här. Och innan jag släpper debatten loss så skulle jag vilja be dig kommentera ditt uttalande igår om att kärnvapen bestycka våra JAS-plan. Har jag sagt det? Jag är i riksdagen igår. Ja, det är typiskt mig. Sa jag verkligen det? Ja, jag skulle vilja att du kommenterade det nu. Ja, då tar jag tillbaka alltihop. Det är verkligen gripet ur luften. Jag vet inte var jag fått ifrån. Det måste jag ha flugit ur mig bara. Som ett skämt då, faktiskt. Redan i skolan så hittade jag på massa saker. För att jag var så liten till växten, sa skolkuratorn. Ja, vi har 58 minuter kvar innan tennisen börjar. Ska du titta på tennisen? Nej. Nej? Du är inte så intresserad av tennis? Nej. Någon annan sport kanske? Biljard? Bowling, varpa? Nej. Ja, memory tycker jag kan vara trevligt. Ja. Om det inte blåser. Fåglarna tycker jag är svåra att komma ihåg. Ja, jag tror vi kan släppa in vad som helst här nu.